Nej, jag vet. Portugal, fyra filer, motorbanan. Inte autobahn, men sån motorväg liksom. Helt ensamma. Jag hade en jävligt fin bil då när vi var nere i Portugal. Då var det bara så här. Vi hade en Ford herrgårdsvagn tror jag det var. Ja, man. Ja, men det var jättefin. Frillans ny liksom. Med AC och rubbet. Det fanns vatten här någonstans. Kör ingen blixt. Men kör, dra ner isotalet. Ja, men det är så mycket kol. Kör den på automatiskt. Så. Fåra utanför plattformen. Så kör du. Ja, fyra, ja. Fast det blir för 45. Och sen blir det en stor skärpa. Men vad har du? Ja. Ställ in den här då. Kör den på P. Så. Så där. 500 kan ni köra. Kör den 350. Ja. Och du känner då tar du ju isotalet automatiskt. Det kan dra ner. Läser man till rakningen. Det är tur det var vatten. Det är pulsen nu. Hoppar inte du bungee jump på Stadsfestivalen? Jo, alltså det här kommer väl bli värst för oss. Nej, det känns ju vidare än bungee jump på den här festivalen. Man säkrar den. Så länge man blickar framåt då, Jocke, och inte tittar ner då. Den här, alltså den här biten är... När du väl står där och tittar så bara. Mm. Det där känns lite vidigt och klättrar. Mm. Alltså den där är inte så farlig. Klättringen. Nej. Klättringen är grislung. Det är när du kommer dit ut när snörerna börjar dra liksom en framåt och till höger och vänster liksom. Danne. Hej. Det är Sara. Poängterar jag det? Jo. Ja. Jag tänkte bara att... Ja. Jag har gjort banan här på högsta höjden. Ja, men du har kört, det är samma som jag gjorde med grabbarna. Men det här är det värsta de har, eller? Det här är det värsta skulle jag vilja säga. Sen har du med den här... Banan är ju ingenting mot det här. Nej, det är alltså det som natt och dag. Och sen så den här, när man åker genom skogen, då åker du 70 km i timmen i en vajer. Då bara släpper och åker ut. Det är coolt. Och det är häftigt liksom. Men det här är ju det här är... Mandomsprovet. Motsol! Motsol! Counter ja. Kan man inte hoppa baklänges istället? Det drar så mycket. Det drar så mycket. Ja men det är alltså, du snubblar nästan alltså. Det är sjukt. Läskigt. Är det rätt håll? Ja, det är rätt håll. Ducka. Så tar du tag i. Det där blir lättare sen när du kommer längre ut. Ja. Det där är ingen lek alltså. Det där är ingen lek. Hur känns det? Ja, precis. Den bara svajar brädan. Han darrar på benen där. Känns det bra, alltså? Är du bra? Ja. Är du redo? Är tårna utanför? Jag är redo. Kör med kameran. 1, 2, 3! Helvete! Fan vad härligt! Jag tror någon som har dött i skorna. Det skakar lite på benen där. Jag skulle bara ringa och säga hej. Oh. Ah, det är något långt ifrån alltså. Att han dör. Nej. Jag blundade när jag hoppade. Alltså, men så var det en sån här nära döden upplevelse eller? Åh, jag är så hög på adrenalin nu. Jag är så hög på det här. Alltså fan vilken skön känsla. Nej, bra gjort. Bra. Det är mjukt alltså. Right, that's it. Jag är så rädd att det ska liksom... Du måste göra när jag gjorde det. Det är skitbra. Skitbra. Fy fan alltså. Men alltså det är bara psykoli alltså. Det är bara psykoli. Jag vet. Och det är så jävla äckligt när man... Men kissnade redan innan. Men när man väntar, för det känns så som att om man släpper taget så åker man bara rakt ut. Ja, precis. För redan innan du har klar liksom. Tack för att du räddade mitt liv. Ja, jag känner. Du är inte den första.
Jag hade en kille igår som skakade så jäkla mycket hela alla repat. Lite mer? Ja, det tror jag nog. Kommer skakade mycket där. Kan man broadcasta det där? Man såg det bara gungna. Och ni bara, är du redo? Jag bara, nu kör. Oj, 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 Martin. Gick det bra? Ja, vill du att vi ska säkra dig, Martin? Säkra Martin. Jag bara kopplar mig. Jag bara pratar med Mia liksom. Nu kommer Rickard. Det blir automatiskt. Vi kan börja lassa på att det blir automatiskt. Det blir automatiskt. Bra jobbat. Tack. Riktigt.